Ladies and gentlemen, welcome to Amsterdam. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and the outcome will have a today, conference comes from the stop, and the seatbelt and the stop. Please make sure to remove personal belongings. And when opening the overlock, please ensure that no luggage will stand. We thank you so much for flying Norwegian and look forward to seeing you aboard again. To book your next flight, see Norwegian.com. Välkommen till Amsterdam. Vi ber alla vänliga och både sätebäckarfäste på nyckan, kringgrann och bagage, ytterfria parkert och skilte med sätebäckarslucket. Ha spaden för alla personer jag ställer med dig och ha försiktig med låt med bagagehyllen slik att inte någon faller ut. Vi Norwegian tackar för denna gång och hoppas en fin tur samman med oss. Vänster på smarthjänsten och för bestilling av din nästa reise, gå in på Norwegian.no. Back to town.